Förlåt henne, men så finns jag redan som några ögonblick. Det var riktigt tråkigt att höra det, Ben. Nå, är festen lyckad? Har våra gäster trevligt? Ja, stämningen är, om jag så får uttrycka mig, hög. Fröken Klintare visar hur man gör valstutstånd ute i hallen. Advokat Blomqvist har beställt ett personligt samtal till herr Wigfors. Och direktör Svensson paroderar Anders de Wahl. Nå, var det lit? Jaha, direktör Svensson. Tack, Bergman. Säg, hur länge har Bergman varit hos oss nu? 5 år, herr Hedberg. Stackars människa. Visst inte. Jag trivs alldeles utmärkt. Fast det kan ju bli lite tröttsamt ibland, så mycket gäster som vi har här i huset. Ja, vad ska jag säga då, Bergman? Som är tvungen att umgås med dem också. Den gick ut. Ja, han är också trött naturligtvis. Är radion på, va? Nej, det tror jag inte. Alla bäst att jag ser efter. Hallå där, lilla gubben. Gästerna har gått för länge sedan. Det var riktigt skönt att höra. En sällsynt misslyckad afton. Och tråkiga människor. Vad gör ni egentligen? Det måste ni väl se, jag klär ut av mig. För övrigt frågar jag, med vad rätt står ni här och korsar mig, va? Och vem är ni förresten? Ja, mitt namn är Hedberg. Känner jag. Var vänlig, släck ljuset och drar. Hallå där, lilla bubben. Ja, låt mig vara i fred så sova. Nej, men... artigare väder. Ja, men knappast tråkigare gäster. Mm. Är våra vänner? Vänner? Det är väldigt lite starkt uttryck i alla fall. Hittills har du dukt. Ja, istället för bröd äter man ju limpa. Men limpa till 4 och 5 varenda morgon. Det står ingen människa utan. Jag undan ber mig att du kallar mig för limpa. Men snälla lilla vän, jag... Sa du limpa eller sa du inte limpa? Jo, visst. Tack, det räcker. Alltså fruntimmer och logik. Jaså, jag har ingen logik. Nej, det har du inte. Nej, men den där lilla rödhåriga vampen som du satt att rungna i vid sopen, hon har väl logik hon? Ja, men kära lilla vän, vad har hon med det här att göra? Ja, det skulle jag också bra gärna vilja veta. Nu orkar jag till dig. God natt. Nej. Åh nej, så lätt.
lätt kommer du inte undan. Så fort du har fel så går du inte där jag ska sova. Ja, men klockan är 4 och jag är trött. Ja, men det är inte jag. Det här är mitt sovrum. Ja, men det är jag som har inrett det. Ja, det gör inte saken bättre. Är det något fel kanske? Ja, jag tycker inte om färgerna här. Ska du tala om färger? Glöm inte bort att jag såg dina tavlor i Paris. De var förbannat bra. En färgblind höna kunde inte ha åstadkommit något värre. Det lät inte så på den tiden. Jag vill inte såra dina känslor. Jag kan inte röra för att inte du förstår det på konst. Vad det är konst, då är jag en symaskin. Ja, det är mycket möjligt. Men nu vill jag sova. Ja, men jag tänker inte gå härifrån. Inte? Nej. Ja. Nej. Då går jag istället då. Tycker jag absolut du ska göra. Ja, så. Visst du vad jag tycker det är tråkigt att vi jämt ska hålla på och gräla så här. Mm. Ni som hade det så bra. Mm. Det är som om allting hade blivit alldeles för stort. Det är för mycket. Jag hade tänkt på att vi två aldrig är ensamma numera. Och när vi är det så bara grälar vi. Tror du inte att också jag tycker att alla de där människorna är fåniga och odrägliga? Bara därför att du tycker det så kan jag inte låta bli att säga emot. Du. Säger du förlåt mig? Mm. Jag förstår att du är trött. Du kan väl åtminstone säga att du älskar mig. Främmande kar i min säng. Jo, det gör jag. Förlåt, vem skulle det ha varit? Ja, det vet ju inte jag. Oh, nej, det vet inte du, det vet inte du. Och det vill du jag ska tro på. Ja, det vill jag. Var inte löjlig. Alltså, det är du som är löjlig. Och du kallade mig inte för limpa heller. Det var inte dig. Men vem var det som kallade mig för höna? Du är en höna. Så ja, är jag en höna så är du en limpa. Nu sa han det igen. Det är ni, håller ni tyst. Ja. Ser du? Ja, men, jo, ska se det. Vi måste riva upp här. Alltså ni vill skiljas? Ja! Ja, no, det är ni åtminstone eniga om. Men varför? Jo, ja, därför men, att han... Hönor, det kan inte vara med. Ja, vi, hönor och limpor är ingen skilsmässorsak. Hur många år har ni varit gifta? Fem. Sex. Fem? Sex. Fem? Du vet väl själv, det spelar har... ingen roll om det är fem eller sex. Ja, det är lätt för det att som inte har varit gift med honom. Och uppriktigt sagt. Monica. Georg. Ni bär ut som mina stora barnungar. Nog är det väl höjden att ni som har allting i alla fall, att ni ska bära er åt på det sättet. Ja, det är just det som är felet. Vi har det alldeles för bra. Nej, inte alls. Felet är bara att du inte har något arbete, ingen sysselsättning. Varför slutar du att måla? Ja, 80 000 i räntor passar inte så bra ihop med måleri. Sånt måleri som ditt passar inte ihop med någonting. Ja, du är inte en bit bättre. Hur tillbringar du din dag?
Shoppingskvaller, skönhetsvård, tedrickning. Nej, det var det fånigaste jag hört. Jag dricker aldrig te. Ni har inte ens brytt er om att skaffa er barn. För du börjar inte med någon nativitetspropaganda, är det hyggligt? Ni hopplösa. Åh, den som vore fattig ändå. Vad fast? Ni fattiga. Ha! Tillåt mig gapskratta. Vad menar du med det? Att inte duger till det. Hur så? Är ni alls för bortklemade? Förresten, vad skulle ni leva? Åh, jag skulle börja måla igen naturligtvis. Ja, det skulle jag. Ja. Jaha. Och du skulle stå vid spisen i ett lite ryftigt förkläde och laga den fattiga men strävsamma målarens närande kost. I röda naglar och nypermanentad i håret. Va? Ja, om du visste sådana omeletter hon kan laga. De glömmer man inte i första taget. Förlåt mig, men nu är ni löjliga. Ni har rikt folks vanliga fel att se fattigdomen i någon slags romantisk sagoskimmer. Men fattigdom är förbannad med ingen nöje. Och ni skulle inte kunna klara er en månad med att vara fattiga. Ska vi slå vad? Va? Ja, ska vi slå vad om vi kan vara fattiga? Ja, gärna det. Hur ska det gå till då? Vad har jag för garanti på att ni verkligen lever på ditt måleri? Ja, det är den enklaste sak i världen. Du kan få allt vad vi äger och har i bankpapper, värdebrev, aktier, juveler, du får ta hand om allt sammans. Ja. Och hur lång tid ska valet gälla? Ja, ska vi säga, ett halvt år. Fast vi måste naturligtvis ha ett startkapital. Ja, ni kan få 1000 kronor. I månaden? Ett för allt. Och så får ni flytta förstås. Ska vi flytta? Ja, naturligtvis. Med en eventuell inkomst på 200-300 i månaden så kan ni ju inte sitta med kokerska och bekämt och allting sånt här. Det går ju inte. Nej. Ska ni vara fattiga så får ni vara det också. Ja. Från vilken dag ska valet gälla? Ja, den första. Det är bra. Hur mycket har du lust att förlora? 5000. Nej, inte 5. För en sån bagatell gör vi inte besvär. Säg 10. Nåja, all right. Vi säger 10 då. Ja. Och så kommer du tillbaka till den sista och alla papperna med dig. Ja. Adjö, lilla Monica. Adjö, adjö, adjö. Hej på dig. Hej. Kom in. Vad är det? Jag ska på Tedbergs skilsmässoansökan. Skilsmässoansökan? Ja, visst, ja. Har vi inte fått det trevligt här, tycker du? Du har varit storartad. Det här är ett verkligt hem. Här kommer vi att trivas, det känner jag på mig. Ja, jag trivs redan. Du, ikväll ska vi inte gå ut, va? Gå ut? Nej, det finns ingenting som kan få ut mig ikväll. Vi ska ha en riktig hemmakväll, du och jag. Ja. Ja. Ja, vad ska vi hitta på då? Hitta på? Ja. Ja, det är ju inte så lätt att säga så här. På rak arm och... Du, vi kan höra på radio. Det kan vi göra. Man hör alldeles för sällan på radio. Ja. De har ofta alldeles förbannat intressanta program. Nu ska vi höra. Vi kunde ha en nyss sagt att sluta att ett ensidigt användande av den deduktiva metoden är lika olyckligt som ett ensidigt användande av den induktiva metoden. De deduktiva resultaten har en giltighet endast under vissa förutsättningar. I den äldre ekonomiska vetenskapen har förutsättningarna varit att människorna vilja och kunna, lika mån och uteslutande, låta sig ledas av tanken på egen vinning. Jaha, ja. Istället för att pröva det här och reducera resultatens överensstämmelse med de faktiska förhållandena har man emellertid begått felet. Att allt för ofta taga dessa abstraktioner för realiteter, att utan vidare omsätta abstraktionerna i de verkliga företeelserna. Man har förgett deras blott relativa giltighet och tillerkänt dem absolut värde.
Ja, för den känner man ju strängt taget redan till. Ja, vad ska vi hitta på då? Hitta på? Hitta på, hitta på. Du jäktar så förskräckligt. Man behöver inte göra någonting hela tiden. Man kan väl sitta? Ja, jag sitter. Ja, det är bra det. Du, kan man inte ta och spela lite kort? Men vi är ju bara två. Jo, men har du aldrig spelat rörskägg? Då är man bara två. Rörskägg? Ja. Det där man har fem kort var. Ja, och man börjar på 12. Ja, och knack för min utgång. Just precis. Ja, det spelade jag ofta med min mormor. Det är förfärligt roligt. Det är så skott. Ja, det är roligt. Det ska vi... Går du med? Ja. Knack för min utgång. Nu blir det rörskägg igen. Asså? Åttonde gången i sträck. Förbannat dumt spel. Fodas ju ingen intelligens till det. Förresten, varför heter det rörskägg? Ja, det vet jag inte. Asså? Sitter du och spelar ett spel som inte du vet varför det heter vad det heter? Ja, vet du det kanske? Ja, nej, men det är ju en helt annan sak. Förresten så spelade mormor och jag inte alls efter de här reglerna, för hon sa aldrig knack för min utgång. Nähä, hon var väl för året förkalkad för det? Och du, säg inte ett ont ord om henne, för det var en förtjusande gammal dag. Jaha, men rörskägg kunde hon inte. Ja, nu vill jag inte spela mer i alla fall. Tänker du läsa? Nej, hoppa hage. Vad är det för bok? Enslingen på Johannesskäret. Gabriel körde ut oss med sitt svär. Är man bara två, ett paradis, ska vi säkert få på annat vis. För viktigast av allt, det är ändå att man är två som älskar syndig, och Noah han byggde en ark. Vid den stod han sedan så myndig
Och trängseln bland djuren var stark när de klev på. Men är man bara två, en tjur då sa, fastän på en båt ska det gå bra. Vattnet det får gärna stiga, för jag har ju med min kviga, och de andra djuren stämde genast in. Är man bara två, fast utan mar, lyckliga vi går i Noaks ark. För viktigast av allt är ändå att man är två som älskar varann. Man vandrar alltjämt i par och lyder kärlekens lagar, och vart än i världen man far, man sjunger den. Är man bara två går allt så lätt, är man bara två som blivit ett. Sorgarna de blir så lätta om man bara har den rätta vid sin sida. Allting blir så underbart. Ja, är man bara två och inga fler. Himlen är så blå och solen ler. För viktigast av allt det är ändå att man är två som älskar varann. Tycker du? Jag tycker det är bra. Det är hemskt bra. Ja, nu börjar det faktiskt likna någonting. Jag förstår inte hur du kan. Ja, känns det konstigt att hålla i en pensel igen? I början var det riktigt ovant. Jag förstår det. Du, jag måste nog få lite pengar. Va? Nu igen? Ja, det har gått en vecka till. Ja, det är fantastiskt att tiden går fort när man håller på med någonting som man tycker är roligt. Ja. Vilket vill du ha? Ja, det är nog bäst att jag får 60 kronor. 60 kronor? Mm. Vad ska du med så mycket pengar? Det är mjölkaffären och köttaffären och så är det tvätten. Det är inte klokt vad allting är dyrt för tiden. Man kan ju snart inte vända sig utan att det kostar pengar. Ja, jag gör allt vad jag kan för det ska bli billigt. Ja, älskling, det vet jag. Men så är det på det här sättet är våra pengar slut om en månad. Nej. Ja, men du, kan du inte sälja tavlan då? Ja, det är inte så förbaskat enkelt att sälja en tavla, även om den är aldrig så bra. Det beror nämligen en del på vem som har signerat den också. Ja, men ska du inte göra det då? Oh, det ska jag. Så det är mitt namn som målare, det är för ögonblicket värt ungefär plus minus noll. Ja, jag har inte ställt ut en enda tavla. Nej, men vad ska vi leva på hela tiden då? Var inte orolig, älskar. Pappa har tänkt på allt. Kärleksjournalen? Nej, redaktör Tranér har inte kommit ännu. Kärleksjournalen? Vilken kringkärna får ni?
morgon, flickor. Morgon. Har sömnen varit god och drömmarna vackra? Ja, då är det något om. Nå, vad tyckte ni om vårt sista nummer? Underbart, är det hemskt kusigt. Ja, vad så nöjd själv, så. God morgon. Jaha, mina vänner. Vi står inför att skapa ett nytt nummer av allas vår kärleksjournal. 100 000 väntar att med vår hjälp på tisdag få drömma sig bort ifrån den krassa verkligheten och sväva hen mot romantikens och kärlekens förlovade land. Vårt ansvar är stort. Vad har vi för hjältar i det nya numret? Jo, vi har 2 shejker, en hawaiiprins och en indisk försteson och så en garagevakt. Garagevakt? Ja. Ha, ingen vettig människa vi vill sväva hem mot romantiken tillsammans med en garagevakt. Mot slutet visade det sig att garagevakten inte är någon garagevakt, utan en förklädd miljonärsson. Ja, men varför säger ni inte det med detsamma då? Det är en helt annan sak, då går det ju utmärkt. Ja. Jaha. Förlåt. Det är jag som talar här. Vad hade herr Boström tänkt sig som en omslag? Jaha, jag hade gjort en teckning av en landstormslotta vid ett fältkök. Åh, förfärligt, förfärligt. Ja, men jag tänkte på tidsandan och den stramare livsföringen. Fel, herr Boström, fullkomligt fel, kolossalt fel. Nej då, det är tvärtom vår uppgift att hjälpa våra läsare för ett ögonblick glömma bort de dystra tiderna. Vårt namn är Kärleksjournalen. Och kärleken vet inte av någon strammare livsföring. Bravo, chefen. Ja, förlåt. Det är när Hedberg som sitter där ute och väntar. Hedberg? Hedberg? Har han mustasch i lång och mörk? Ja. Ja, men människa, varför säger ni inte det med detsamma då? Inte kan man låta en person med hans inkomst sitta och vänta. Se så iväg med er allesammans. Ut. Usch, ut ögonblickligen. Peter Hedberg, varsågod. Jag ber 1000 gånger om ursäkt för dröjsmålet. Sätt er. Varsågod, tack för senast. Det var en förtjusande tillställning. Hur mår lilla frun? Bra? Ja, men det var roligt att höra. Får du lov att vara en cigarett? Kommer direkt från London. Varsågod, bara ta. Jaha, jag hade nästan hunnit ge upp hoppet om att direktör Hedberg skulle intressera sig för mitt lilla projekt. Så det var verkligen en angenäm överraskning att se direktören här. Ja tack, det var förfärligt vänligt, men alla kalkyler är klara. De bästa fotografer och tecknare står till min disposition. Amorbågen. Är det inte ett briljant namn på en tidning? Och Amorbågen bara väntar att få skjuta av sitt första nummer. Och 50 000, det är ju en bagatell. Ja, i varje fall inte för mig just nu. Hur så? Tja. Jag har mina pengar lite bundna för tillfället. Nej, anledningen till mitt besök här idag var att jag ville höra om jag kunde få göra illustrationer för Kärleksjournalen. Mot betalning? Ja, det hade jag tänkt mig. Jaså, på det viset. Jaha. Ja, vi har våra fasta tecknare. Jo visst, men jag tänkte mig om jag kunde få komma med någonting nytt. Ja, det är jag ju inte så säker på. Jag har en novell här som ska in i nästa vecka. Den kan ni ta och titta på, så kan ni försöka komma med något förslag. Ja tack, det var ju förfärligt vänligt. God morgon då, det tar ner. Tack för idag. Tack för idag. Distributionen. Hedan efter skickar vi inte några gratisexemplar till direktör Georg Hedberg. Nej, det gör vi inte. Som sagt. Och vem satt på den eldiga sprängaren? Om inte Ahmed Bey. Eld brann i hans blick och hans näsvingar skälvde i natten. Hans sensuella mun log mot hennes så som endast Ahmed Bey kunde le. Och utan ett försök till motstånd lät hon honom med fast grepp lyfta sig upp på sadelknappen. Han svepte sin blodröda mantel kring hennes välformade lemmar, kastade om sitt vita fullblod, och snart hade lilla Marie-Lee
och hennes Ahmed Bey försvunnit bland sanddynarna under Afrikas gnistrande stjärnpäls. Och det ska du illustrera. Ja, det är meningen det. Och att rita utan modell, det har jag aldrig gjort. Jag kan vara Mary Lee. Mm? Nu sitter jag på sadelknappen. Ja, det blir nog bra. Men jag har ju ingen Ahmed Bey. Jag kan ju inte både rita vad jag har med samtidigt. Vad är det nu då? God afton, god afton. Jo, det var ett paket som de lämnade in till oss när herrskapet var ute. Tusen tack, det var hemskt snällt. Och för all del, det var ingenting. Och herr Larsson, ja. Har herr Larsson mycket bråttom? Nej då, det har jag inte. Kom in i taket. Nej men herr Larsson. Ja? Ahmed Bey hade eld i blicken. Nej, det är för mycket. Men skulle han inte le mot mig? Jo visst. Så som endast Ahmed Bey kunde le. Hur log han då? Hur fan ska jag veta det? Nej, nej. Så log han i varje fall inte. Nej men snälla herr Birk, ett sånt här horoskop kan vi inte bjuda våra läsare. Ja men hur så då? Hur så då? Både oxarna och vattumännen spår ni olycka i nästa vecka. Ja, men det står i stjärnorna. Jag bryr inte om stjärnorna. Tänk på läsekretsen istället. Skulle vi trycka det här så skulle ju varenda oxe och varenda vattuman bli fullkomligt förtvivlad. Gå omkring och hänga läpp ända till och med den 19:e. Kan man väl inte? Ska man väl inte behandla en vattuman? Den oxe heller förresten. Hallå, ja? Jaha? Ja, be honom komma in. Nej, skriv någonting om personlig framgång och lätta segrar och lite förmånliga kontrakt och sånt där. Det ska vara någonting som piggar upp, förstår ni? Och så bort. Man skämtar inte med stjärnor. God dag. Ja, här är jag igen. Aha. Varsågod. Tack. Ja, vad sägs om den? Ja. För all det. Hur mycket hade ni tänkt för det här då? Ja, jag vet ju inte vad som är det vanliga. Är ni nöjd med 25 kronor? 25? Ja... Ja, det är det vanliga det nämligen. Jasså, får vi säga det då? Och till nästa nummer... Har vi alla illustrationer klara, ja? Jasså. Men om det skulle bli någonting... Ska vi ringa? Varsågod. Hämtas i kassan. Tack. God middag. Men det här är ju alldeles utmärkt. Omöjlig, menar fröken Klingstjärna. Jag tycker den är konstnärlig. Mm, just därför är den omöjlig. Kärleksjournalen vill inte vara konstnärlig. Den vill vara populär. Vi får låta Boström illustrera det där istället så blir det lite rätt sida på det. Ja. Goddag, fru Larsson. Goddag. Frun ligger upp i trappan. Va? Vad är det som har hänt? Nej, hon skurar. Undrar varför inte hans teckningar kom in, ja. Kunde man väl tänka sig att det inte kunde gå med dig som skick? Hörru du, menar du att det är något fel på en annans nobla nuna, va?
Ser inte jag lika trevlig ut som den där jäpen? Jäkla arabisk svingpjatt. Förresten är det larvigt med shejker. Det är inte alls det. Det finns inte en kvinna som inte innerst inne längtar efter en shejk. Gör du det? Ja, det gör jag. Jaha, det skulle vara kul att se dig skyffla kol i pannrummet tillsammans med en shejk. Du är så dum. God dag. Har fru Larsson sett till min man? Nej, är han inte hemma då? Nej, han är inte det. Och jag är ute där nycklar. Jaså, jag är så förargligt då. Ja, ja, varsågod, stig in och vänta så länge. Åh, tack, det var snällt. Ja, varsågod. God dag. Varför kom teckningarna inte in? De var alldeles för bra på den där blaskan. Ja, det var väl det jag kunde tro. Bättre lycka nästa gång. Ja, det blir nog ingen mera gång. Jaså, hur såg du? Jag var uppe och talade med redaktören. Jaså, vad sa han då? Att min man var omöjlig som illustratör. Sen fick han inte tillfälle att säga något mer. Blev ni avbrutna? Nej, men paraplyet. Ja. Vem? Jaha, be honom komma in. Hedberg känner väl inte till någon bra städhjälp? Nej, hur så? Jo, kamrer Dimgren, han som bor i samma farstu som herrskapet. Hans från och Tilla ska ha semester från och med måndag. Och nu ville han att jag skulle vikariera. Men jag har verkligen annat att sköta, så det har jag inte tid med. Nej, visst nej. Det, fru Larsson, hur mycket får egentligen en sån där städhjälp? Ja, 2 kronor om dagen. 60 kronor i månaden? Ja, söndagarna går bort förstås, för då vill han vara i fred. Är det mycket arbete? Borsta och städa och vedra och borsta kostymer och sådär. Ingen morgonkaffe? Nej då, det dricker han ute. Han går hemifrån varje morgon på slaget 8:30. Fru Larsson, tror fru Larsson jag skulle få den där platsen? Va? Nej, nu skojar Fredberg med mig. Nej, inte alls. Det skulle jag gott och väl hinna med. Och jag tycker det skulle vara roligt om också jag kunde tjäna dina pengar. Ja, det skulle man väl kunna ordna. Ja, då ska jag säga till kamrén. Nej, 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 absolut inte. Han får inte ha en aning om att det är jag som städer. Och inte min man heller. Jag är inte säker på att han skulle tycka om det. Ja, men hur ska vi då, Nöda? Kan det inte heta att det är fru Larsson som gör det? Jo. Och då kan fru Larsson ta emot pengarna också. Ja, men det går ju bra. Nu kommer min man. Och inte ett ord till honom. Nej då, lita tack på mig. Tack, tack för hjälpen. Men hedrar är det Larssonska namnet. För jag är känd för att vara den bästa städerskan i hela kvarteret. Älskling, vad har du hållit hus? Jag har varit och plockat en liten blomma till dig. Varsågod. Åh, tack. Du, vad skulle du säga om en människa tror klippte till dig med paraply i skallen att den orkar? Ja, men det var inte med flit. Var det inte med flit? Mm. Han stod och lurpassade bakom dörren och klippte till mig så fort jag klev in. Han är inte klok naturligtvis. Paraply generellt. På Råsunda stadion spelades en match mellan AIK. Jag orkar inte höra på eländet. Gnaget i botten på allsvenskan. Minns du forna tider, va? Sudden. Vilken kuse på den killen. Och Pära. Alla målvakter skräck, vet du. Och Svenne Andersson då? Vilken råskinn. Ja, sitt inte och bli sentimental nu. Det tjänar ingenting till att fördjupa sig i minnen från fornstora dagar. Glöm bort det. Du, det är det jag har gjort. Vadå? Glöm bort det. Ja, det är bra det. Nej, jag glömt att jag mötte Dimgren och att han gav mig fru Hedbergs första veckolöning. Ja, den kan jag ge imorgon. Nej, han bad mig hälsa till dig och säga att han skulle vara ledig imorgon, så du skulle inte störa honom med någon städning. Han ska ut på lite fiffel och fuffel ikväll förstås. Jösses då. Ja, men skynda upp och säg till henne det. Ja, men konstnären då? Ja, han gick ut för en stund sedan. Skynda dig då? Ja, hetsa mig inte du bussi. Nej, så god afton, herr Larsson. Ja, så konstnären är hemma. Ja, skulle jag inte vara där då? Nej. Va? Jo, jo, det är klart. Jo, jag menar det att... Jo, är frun också hemma? Ja. Jaha, jaha. Jo, det kan ju vara skönt att sitta hemma en söndagkväll för sig själv. Men imorgon är det inte värt att gå ut före lunch. Varför inte det då? Jo, därför att
Det blir oväder i natt. Och dimman kommer att ligga till klockan 11. Gå inte ut! Vi lovar, vi ska inte sticka näsor utanför dörren då. Är det säkert det? Ja, visst. Herr Larsson kan vara alldeles lugn. Yes, god natt, Larsson. God natt. Adjö. Var lugn. Var det du som ropade? Du, Larsson har blivit tokig. Vad säger du? Ja, komplett galen. Ja, det är tidsläget förstås. Folks nerver håller inte. Men vad är det med honom då? Han har hört att det skulle bli sämre väder och kommer upprusande här i farstun och skriker och bär sig åt. Fullständigt hysterisk. Nej, stackars fru Larsson, hon som är så rar. Ja, ja. Ja, då går jag då. Ja, gör det, vän. Men gå inte för långt. Tycker du verkar så trött när du kommer hem efter dina morgonpromenader? Ja, det kan väl hända. Men 60 kronor är i alla fall 60 kronor. 60 kronor? Ja, 2 kronor om dagen. Och vad talar du om egentligen, va? Jo, jag menar, jag låter ju bli att ta bil när jag går ut och går. Och så långt som jag går så sparar jag minst 2 kronor om dagen i bilpengar. Men varför skulle du ta bil när du ska ut och gå? Nej, just det. Adjö, älskling. Alltså, är det ni som bor här? Ja,
Inte annat än vad jag vet. Nå, hur många har vi som låtsas ha nu då? Var då? På Söder Mälarsön. Har ni glömt att ni var hemma hos oss och låtsas ha en gång? På Söder Mälarsön? Nej, bodde på Strandvägen. Har ni glömt att ni gick upp och la i min hustrus säng också? Nej, det kan jag verkligen inte erinra mig. Så, ja, det kan man ju möjligen förstå. Jag kan tala om att vi var nära på att skiljas för er skull. Ja, det är ingenting att prata om nu. Saken är att min fru är inte hemma. Hon är inte här? Här? Hon är absolut inte. Varför skulle hon vara det? Ja, varför? Ja, alltså. Fånigt av mig att. Varför skulle hon det förresten? Ja, nu har hon i alla fall gått och ställt undan terpentinet. Jag kan inte hitta det. Ni har väl inte möjlighet till terpentin att låna mig? Jo, det. Det har jag väl alltid hemma, så. Varsågod, stig in. Ja, ska vi. Gör den alltid så där? Nej. Kanske måste vridas upp. Kanske det. En rättvis klocka. 9:15. Tack. Fröken Ur. Och när du inte tjänade några pengar på att illustrera så ville jag hjälpa till att tjäna en slant. Och 60 kronor är ju i alla fall 60 kronor. Ja, men lilla älskling, för att vi händelsvis har ingått ett vad ska du väl inte behöva gå omkring i ungkars hem och städa? Och förresten, 60 kronor är vi väl inte hjälpta med. Men många bäckar små är bättre än 10 i skogen. Jo, men ser du, så små bäckar räcker nog inte att hålla oss flytande längre. Vad menar du med det? Att vipka. Det är inte sant. Jo, så när som på 100 kronor. Ja, men kan du göra en utställning då? Med 3 tavlor, det är nog lite, ser du. Ja, men kan du inte sälja dem då? Jo, det kan väl hända. Men jag vill inte plottra bort dem en för en. Jag vill komma med 60 dukar på en gång. Ja. Stor separatutställning, vernissagefest, hela Stockholm församlat. Sensation, de ska slåss om mina dukar. Ja, men vad ska vi leva på till dess då? Nej, men älskling, vi är ju inte fattiga. Jag går helt enkelt upp och hämtar lite av våra pengar. Och vad då? Det är jag, katten. 10 000 kronor? Ja, har det inte varit värt det då? Att du och jag har hittat varandra igen. Förresten har jag ju inte bara dig att leva för. Jag har ju fått igen mitt måleri också. Du anar inte vad lycklig jag är. Jo, jag med. God dag, god dag, fröken Gustafsson. Har vi advokatbärgare inne? Ja, för de närmaste 3-4 åren i varje fall. Vad säger ni? Ja, advokatbärgare häktades i morse. Men det är nog bäst att herr Hedberg talar med advokat Sjöberg så får han förklara saken närmare. Några sardiner i tomat kanske. Vi har verkligen 10 askar röda kvar. Mm-hmm. Ja, vi tar väl dem då. Ja. Och 2 burkar grovlåg. Ja, det finns inte att uppbringa hela Sverige. Inte? Nej. Ja, tack. Och, fru Hedberg, vad sägs om tuppkammar? Det har jag faktiskt aldrig ätit. Är det gott? Delikat. Ja, vi försöker väl det då. Ja. Var det någonting annars? Nej, jag tror det räcker för idag. Ja, tack. Då ska jag se till att räkningen blir i ordning så fort som möjligt. Tack. Menar ni med andra ord att jag är fullkomligt ruinerad? Ja, det ser verkligen inte bättre ut. Ja, men jag förstår inte att han kan göra av med så mycket pengar på så kort tid. Ja, herr Hedbergs pengar har nog fått tjäna till att ordna upp en del gamla historier. Och med otur i spekulationer så blir stora värden snart små. Ja, men vårt hem och juvelerna och... Har han sålt? Så jag är fullständigt renrakad? Ja, jag är den första att beklaga det. Det är en förfärlig historia. Men herr Hedberg kan trösta sig med att ni är inte den enda.
Ja, det är ju en ganska klen tröst. Men tack för upplysningen. Och för all del. God middag. God middag, god middag. Ja, jag har en åt dig också. Du, budet från färghandeln har varit här. Mors, det gick 250 kronor till. Middagen är serverad. Vad är det här för någonting? Stiner, rökt ål, lax, färsk potatis. Och vad kan det här vara? Gåslimen. Ja, men lilla barn, har du fått allt det här ifrån? Köpt oss. På kredit? Ja visst, jag hade ju inga pengar. De skulle du hämta. Och jag tyckte verkligen, efter att ha levat så här fattigt och sparsamt i 2 månader, så kunde vi nog ordna en sån här liten festlighet för en gångs skull. Vänta lite, tal, Monica. Det är en sak som jag måste berätta för dig först. Vadå då? Vi är fattiga, Monica. Ja, det vet jag väl. Skojar det. Kom upp till. Men lilla vän, det är inget skämt längre. Vi är fattiga. Sverige har försvinnit allt vad vi ägde och hade. Vi är alldeles utblottade. Har vi inga pengar? Nej. Alls? Nej. Sverige sitter hos polisen. Då så. Så kan vi inte betala sardinerna. Nej. Och inte mina tavldukar. Och inte laxen. Nej, och inte mina färger. Och inte ålen. Nej, inte ens det. Och gåslen. Nej, men lilla Monica. Inte pipa nu, va? Men jag har 4 stycken till ut i köket. Man får köpa allihopa. Nej, men lilla barn. Om du hade 100 burkar gåslever där ute skulle jag aldrig kunna bli ledsen på dig ändå. Om vi som skulle ha gått med blåbärs på Blanksteatern och gått ut efter dem. Ja, det hon och jag avtalt. Du får ringa återbud genast. Ja, lilla barn, det ska jag göra. Nu ska vi först äta. Nej, det kan inte äta. Jo, det kan du visst. Kan vi dricka lite? Sa du Brobergs? Mm-hmm. Ska vi gå? Varför det, min? Jo, den dumbommen här ska köpa en tavla med innan kvällen har gått. Så han gör det då? Ja, då. Lita på pappa, du. Gå. Varsågod. Vad är det? Notan? Ja, visst. Det är ljus och dags. Ja, då ska vi se på den lite senare. Ja. Tack. 96 kronor. Hur ska du klara det då? Ja, Lennart bjuder naturligtvis. Det är klart. Och skulle han inte göra det så har jag i alla fall så räcker för oss två. Jaha. Ja, visst. 100 lappen till hyra. Nu kommer de. Ja, det gick ni visst de sista där. Alltså. Ska jag säga ett lilla med mig? Det var rumbar i mig. Ja, och vad det är underbart med dansa. Det är nästan lika underbart som måleri. Va? Ja, jag har just börjat att måla lite smått nu. Va? Vad sa du? Ja, det är skojigt med hobbys. Jag samlar ju lite kelter. Jag har ju över 800. Det var väldigt mycket. Ja. Det är mycket fint, just det. Är det målare som har gjort dem? Nej, för tusan. Man kan ju se vad de föreställer. Ja, du kanske hör till dem som inte tycker om modern konst. Tycker om? Fy tusan, det är det värsta jag vet. Rena rama humbuggen alltsammans. Då har du inte lust att köpa någon av mina tavlor. Hur gammal skämtar. Ja, jag menar allvar nu. Ja, du ska få 2 riksdaler obesett. Nej, tack så mycket. Kan jag inte ta emot det? Nej, förresten, vi ska tänka på refrängen nu, va? Har ni fått notan? Ja, den ligger där. Jaha, jag bjöd på revyn, så då får du bjuda på supén. Nästa gång gör vi tvärtom. Nästa gång. Skålar vi på, va? Skål. Skål på er.
Tack så mycket. Tack. God lilla. Tack. Ja, då ringer jag dig nästa gång jag kommer in till stan, Monica. Så kan vi gå ut tillsammans och shoppa lite grann. Ja, visst, det tycker jag absolut du ska göra. Måste du lova det, va? Ja, det vore roligt om vi kunde ses lite oftare. Det är så sällan. Ja. Vi har ju så trevligt. Ja. Varsågod. Det är jämnt. Tack. Jag menar, hallå, hallå, hovmästare. Jaha. Beställ två bilar åt oss. Ja. Ja, tack. Det räcker med en. Ska ni gå hem? Ja, det är bara skön med lite frisk luft, tycker jag. Frisk luft? Ja, ni har era grillen nu. Kära. Ja, lycka till nu. Adjö, adjö. Adjö, adjö. Tack, tack. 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 Jaha. Där åkte våra 100 kronor. Nu får vi gå hem. Nej, det behöver vi inte. Va? Titta vad jag har här. 5 kronor? Mm-hmm. Vad är all världen fått dem ifrån? Rätt på städpengarna. Kanske inte är så dumt att ha en hustru som en städhjälp i alla fall. Vad härligt. Vaktmästaren. Ja. Jag ringer efter en bil åt oss. Ja, tack. Tänk att slippa gå hem. Uff. Jag var tokig när jag tänkte på det. Jag vet, en halv mil på höga klackar var inte så roligt. Nej. Förlåt mig, det var 2 drinkar här ska jag fått glömt på notan där uppe. Hur mycket var det då? Den var på 3,50. Mm-hmm. Varsågod. Tack så mycket. Får jag en krona? Tack, tack. Varsågod. Tack. Tack, tack. Tack. Varsågod, bilen är framkörd. Tack, den behövs inte längre. Vänta ett tag. Jag måste ta av mig skorna. Jag orkar inte gå längre på de här höga klackarna. Vad gör du? Madame, ekipaget är framkört. Varsågod och ta plats. Nej, men vi kan inte bara ta den. Morgondagen får somna vad natten brytit. Ta plats, madame. Hur var adressen? Sjunde himlen, 5 trappor över gården. Vad är det? Hur har ni kommit hit? Jag kom genom dörren. Har du inga billiga kvickheter ner på väg? Vad är det ni vill? Jag tänkte få visa en tavla. Varför det? Jag ville höra om jag kunde få ordna en utställning här. Kom igen på nyåret, unge man. Vårt program är fulltecknat. Ja, men konsthandlaren kunde kanske titta på tavlan. På den där? Ja. Tja. Vakten. Nej. Va? Ni har talang, unge man, men inte färdig. Men tavlan är färdig? Tror ni, men det är den inte. Så då vill ni inte köpa den då? Nej, det vill jag inte. Ni får den för 500 kronor. Det var mycket älskvärt. Men jag har andra möjligheter att placera mina pengar. 300? Jag har inte tid. 100 kronor. Jag sa att jag har inte tid. Och middag? Middag. Vad sa de? Det blir ingen utställning. Va? De vill inte ge 100 kronor ens för tavlan. Thank you.
bara jag, herr Hedberg. Så var det Larsson, jag trodde det var en räkning. Jo, värden har ringt. Om man inte får hyran idag så ska herrskapet vräkas. Jaså? Ja, ingen kan vara ledsnare än jag. Jag råder dem att dra ner varenda pryl på gatan. Ja, ta det lugnt Larsson, det ska nog ordna sig. Ja, det hoppas jag också. Vi skulle verkligen sakna herrskapet, det är ett som är säkert. Mycket fick du? 40 kronor. Inte mer? Nej, jag hade inte fått det än som inte hade varit stamkund. Vad får vi till lunch idag? Tuppkammer. Tuppkammer? Mm, det är det enda vi har kvar. Man kan väl få lite sill och potatis åtminstone? Ja, men varför kan du inte gå till några av våra vänner och be att få låna en liten slant? Jag har en liten smula stolthet kvar i kroppen. Stolthet? Du är högfärdig, det är vad vi. Men har du nu ställt till det här eländet så kunde du väl göra någonting för att klara oss ur det också? Har jag inte gjort det då? Har jag inte sprungit som en idiot i 2 månader för att få sälja en tavla? Jag kan väl inte hjälpa att ingen vill ha dem? Förlåt dig, jag blir häftig. Man blir så dum och nervös när man har det så här. Har du tänkt på att det är första gången sedan vi flyttar hit som vi grälar, du och jag? Ja, har man för mycket pengar så är det galet. Har man för lite pengar så är det också fel. Vi ska se att vi hittar nog en medelväg. Vi öppnar inte. Det är nog speciellt i handen. Ja, det bästa vi tittar efter ändå. Du, han har brunrandiga byxor. Då kan det inte vara speciellt i handen. Det kanske är värden. Ja, han har brunrandiga byxor. Det vet jag inte. Bergman. Det är vår Bergman. Bergman, vänta. God dag, herr Hedberg. God dag, då. Välkommen. Tackar. Varsågod, stig in. Tack. Stig på. Ja, det får jag säga. Det var verkligen en glad överraskning att träffa Bergman igen. Ja, jag tog mig en liten tur här förbi och då tänkte jag att jag skulle titta upp och hälsa på. Ja, det var länge sedan sist. Ja, det var. Tiden går. Ja, den gör det. Ja, så här är det. Det går. Det verkar kanske lite tomt. Men när man håller på att måla så vill man inte ha så mycket möbler kring sig, ska jag säga. Nej, det är klart. Men välkommen, Bergman. Välkommen. Förlåt att jag tar emot det här, men jag är mitt i lunchen och vårt MP3 är ledig idag. På det viset. Vill inte Bergman hålla till goda med en toppkam? Serverar du sådana läckerheter för 150 kronor i månaden? Nej, vi rör oss med ganska andra summor nu för tiden. Ja, ja. Kunde förstå det. Ska jag inte sätta fram ett kuvert till Bergman? Nej tack, nej tack. Jag har alldeles nyss ätit min lilla enkla måltid. Sill och potatis. Va? Det ringde visst. Gjorde ni? Nej, jag hörde ingenting. Gjorde du? Inte alls. Nej. Ja, då var det kanske i våningen bredvid. Ja, antagligen. Och hen har börjat måla igen, säger jag. Med framgång, hoppas jag. Han hinner knappast få en tavla färdig innan de är här och rycker den ifrån honom. Så roligt. Då är de väldigt mycket höga i pris. Ja, höga och höga. Du. Ja, han säljer aldrig under... Nej, det gör jag inte. Inte? Nej, aldrig. Ja. Jag hade nämligen tänkt att köpa lite sak. Jag har nämligen en god vän som fyller 50 år nästa vecka. Och nej. Han är kolossalt konstitutiserad. Jaså? Men det kanske blir lite... för dyrt. Nej, om det gäller Bergman så blir det ju fråga om helt andra priser. Förfärligt älskvärt. Vad kostar en sån där sak till exempel? Den där? Ja, den... Vad vill Bergman ge? Jag skäms faktiskt att nämna en sån blygsam summa, men jag har inte råd med mer än 500. Kronor? Det tar vi. Ja, absolut inte. Bergman är ju en gammal god vän till oss. Nej, 100 kronor. Du är inte klok. Under 400 kan jag inte ta emot den. 200. Idiot. 300 är mitt sista bud. Ja, då går vi en medelväg, Bergman, och säger 250. Får jag verkligen inte betala mer? Jo då. Absolut inte.
Jag känner mig faktiskt som en bedragare. Ja, känslorna är ömsesidiga. Det är nog bäst att jag tar hand om dem. Tack. Ja, visst. Tack. Tänk att hennes tavlor påminner faktiskt om Sergej Borisakovs. Om vem, sa Bergman? Borisakovs, ryssen. Hur är all världen känner Bergman till honom? Det med snälla händer ju namnet för dagen. Var då? Har det här varit på franska konstutställningen? Nej. Matisse och Picasso förbleknar vid hans sida. Allting är sålt. Och pressen har höjt honom till skyar. Ja, det kommer verkligen som en överraskning för mig. Ja, jag känner ju Sergej från min Paris-tid för 10 år sedan. Oh. Det enda han dök på den tiden var att dricka Pernod. Men det var han mycket skicklig på. De är underbara. Jag blir tok. Ja, nästan jag också så vackra i dem. Det är det fräckaste jag varit med om. Ja, han är ganska järv. Järv? Ja, det är det minsta man kan säga. Mm. Vet du vem som har målat de här talarna? Ja, visst, Sergej Borisakov. Nej, det är jag som har målat dem. Va? Visst, varenda en. Och en sån förbannad knöl. Nej, men älskling, det står ju alldeles tydligt där. Sergej Borisakov. Ja, men det är det enda han har åstadkommit. Förresten kommer du inte ihåg honom, ryssen med luggen och skägget. Den lilla som alltid satt och sov. Ja, visst. Vi delade ju ateljé, han och jag. Och sen när jag tog från Paris så fick han mina talor för att han skulle kunna använda dukarna. Men varför fick han dem då? Ja, vad skulle jag med dem till? Var väl onödigt att släppa dem med sig på vår bröllopsresa. Och så har han släppt ut dem i sitt namn. Tydligen. En sån bus. Ja, det kan man säga. Ja, men du, ja. Älskling, då är du berömd. Inte jag, inte. Sergej Borisakov. Ja, men det är väl samma sak. Ja, men det blir nog inte lätt att övertyga andra om den saken. Kom. Tavelsvindel, det känner jag till. Men sån där bedragare kan jag behandla. Bättre! Och våga inte visa en gång till, för då skickar jag polisen på er. Kom ihåg det nu. Trodde han inte på det? Nej, han var nog inte helt övertygad. Han kallade mig för bedragare och svindlare. Det var det oförskämtaste jag hört. Nej, lugnare. Det tjänar absolut ingenting till. Förresten har han inget paraplys. Ja, hur ska det bli nu då? Ja, jag vet inte. Jäkligt, det finns ingen som kan bevisa att det är jag som har målat dem. Uh-huh. Alltså, Sergej har utgivit dina tavlor som sina. Ja. Ingen tror det är du som har målat dem. Nej. Och du kan inte bevisa det. Då finns det bara en sak att göra. Vadå? Kom. Nå? Vad heter det? Persoista fascistete majsapagi. Nej, det betyder att vara vänlig borsta mina skor. Det kan du väl inte säga när du blir presenterad för en dam. Ja, men där ser du själv, jag kan för lite ryska. Det går inte. Visst, det kommer att gå utmärkt. Du är tystlåten och inbunden. Det verkar bara intressant. Och din språkkunniga sekreterare sköter konversationen. Men snälla lilla Monica, det här är ju bedrägeri. Juridisk sett kanske, men inte moralisk. Är det någon som är en bedragare så är det Sergej. Men sätt på det nu, vi är strax framme. Professor Borisakov? Dada. Se, de lagt om tidningen. Om de var och intervjuer, monsieur. Jag lade till en kinsky! Man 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 lade till en kinsky! Borisakov födde åt pressen. Jaha, det var verkligen ingen dålig reklam det här. Nej, men ryska legationen kanske inte blir så förtjust. Men å andra sidan så... Du, säg inte mer va? Hur så? Kommer censuren bara att klippa? Jag är ju ofarlig, jag är ju vit ryss. Du, va? Får jag en kyss? Ja, hur så? Jag har alltid undrat hur det känns att bli kysst av en kar med skägg. Monica! Nu förstår jag Katarina den andra. Du, ska vi inte ta och ringa upp Konstanna? Inte tala om. Han ska ringa oss. Ja, men tänk om han inte gör det då? Var lugn du. Han kommer säkert att höra ifrån sig.
Я великий князь Александр Александрович. Я надеюсь, что вы придете и согласитесь быть моим гостем сегодня вечером в 8 часов, обед в кругу друзей. Вы придете, дорогой профессор, вы согласитесь? Да-да. О, спасибо, профессор. Мы так будем рады. До свидания. Таблетуки. Det var ju en riktig ryss. Vad sa han? Jag har ingen aning om. Ja, men du sa ju dada. Det betyder ju ja det. Asså? Ja, det trodde sig inte fasen säga nej till honom. För han kunde ju ha slagit till med det vad som helst. Svara inte. Det kanske är hans. Ja. Hallå, ja. Det är professor Borsakov Sekreterski. Ja. Ja. Utmärkt. Be honom uppkomma. Det var konsthandeln. Nu gäller det. Ja, men kom ihåg, ingen utställning. Nej. Bara sälja rubb och stubb och inte under 5000 kronor. Nej, det ska jag nog ordna allsammans. Ja. Du, gå bort och sätt dig i stolen där. Men kan och se sitta där? Du, nej, du ska sitta där i hörnet. Där, ja, ja. Herr doktor, professor Borsakov, sekreterski till er tjänst. Madame. Professor Borsakov. Ni talar inte ryska? Tyvärr inte. Det är bra. Jag tolkar. Vad ni vill jag? Är detta mästarens verk? Ja. Ni går runt. Titta. Tack. Underbart. Storartat. En sån klang i färgen. Hela den ryska folksjälen har han fångat. Ja, han är en av de verkligt stora. Mästare. Ni transk nivitjinko njutjönibud. Vad sa han? Ni är livs. Ja visst. Jämfört med honom är jag en stor livs. Njutjönibud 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 njutjönibud. Vad sa han nu då? Han håller helt med er. Tack. Madame, fråga mästaren om jag får ställa ut hans verk. Да. Катарин, я царь, я хоть даже не доварат. Ну, как я вчера почти не надеюсь. И коней, когда мы катаем. Ну, я чего почти не надеюсь. Я не хочу не надеюсь. Ну, я чего-то, как бы, чего-то, как бы, чего-то, как бы, чего-то, как бы, чего-то, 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 чего-то. Икке вилья стелла ют хос люс. Энта стелья Робостовски. Ва коста Робостовски? Тавлар эротио, ни бьюда. Ча, 7000? Ja, vad ska ni ta klassen bara för? Nå, det kan ju vara kämre, kyn. Han ber er gå. 10 000. Kanske man dricka en nabas när jag var? Nå, det kan ju vara kämre, kyn, kyn. Han ber er gå fort. 12 000. Da-da. Han går själv. 15 000. Ja. Tack, mästare. Icke tacka. Han säger ja. Det ryska betyder 20 000 kronor. 20 000? Det sista bud. Annars ni går. Ja, vi får väl säga 20 000 då. Ja, men jag ska genast skriva ut en check. Vad är det nu då? Icke check, endast kontant. Ja, men så mycket kontanter har jag inte på mig. Men jag kan ju betala det på festen ikväll. Vilken fest? Hos Alexander Alexandrovich. Ja, jag mötte just först när han var på väg härifrån. Han var glädjestrålande över att nästan accepterat hans invitation. Ja, då tar jag pengarna med mig då. Alltså, au revoir till afton, madame. Mästare. Jaha, nu har du riktigt ställt till det. Nej, jag går inte. Går inte? Ja, men pengarna då? Ja, då får jag skicka upp imorgon. Jag har fått röda hund eller vad som helst. Men jag... Nej, det är inte värt. Det kan verka misstänkt. Det är bättre att smida medan järnet är varmt. Ja, men jag kanske måste hålla tal. Ja, men det behövs bara några fraser. De tar vi ur lexikon, skriver upp dem på en lapp som du tar med dig och sen är du bara tystlåden och disträ. Thank you.
Lita på mig. Как вам нравится у нас? Älskling, vad är det med dig? Oh, jag har drömt så otäckt så det var skägg alltihop. Åh, oh, stackars du. God morgon. God morgon. Men nu är det ju slut i alla fall, va? Mm. Och 20 000 har vi fått. Ja, vi flyttar väl hem idag? Ja, det gör vi bestämt. Tänk att få komma hem igen och börja måla. Mm. Du? Ja. Hur ska det gå? Bra, ska vi hoppas. Ja, men vem är det som målar, jag eller Sergej? Ja, det är du naturligtvis. Ja, men tänk när tavlorna ska säljas då. Tänk, det har jag faktiskt inte tänkt på. Ja, då får väl Sergej dyka upp igen då. Nej, absolut inte. Nej, ett under kanske en gång, men aldrig två. Nej, Sergej får försvinna helt och hållet, åtminstone för min del. Då är det bara en sak att göra. Vadå? Du med skägg måste bekänna att det är du, utan skägg som har målat tavlorna. Men varför skulle jag med skägg bekänna det? Därför att du, utan skägg, tvingar dig med skägg att göra det. Ja, nu blir jag tokig. Nej, inte alls. Det är så hemskt enkelt. Tja, det är mycket vackert väder ute idag. Ja. Ja, det var ju förfärligt älskvärt av professorn att bjuda mig hit på te. Inte vara något. Var är han någonstans? I sitt sovgemak.
Han strax kommer. Ni tålig. Jo, naturligtvis. Jag ska be att få tala med Sergej Borsakov. Vem är ni? Jag är Georg Hedberg. Det är jag som har målat de där tavlarna som går omkring och kallar för sina. Jag bryr inte om honom. Han är inte klok. Utifrån ögonblickligen. Ni genast gå, stora skork. Nej, tänk att jag inte gör det. Och ni ska inte lägga i det här, förstår ni det? Var är den där skäggiga tavelskojan, va? Han var där inne, men icke störas. Ni jag sa inte det. Nej. Åh, Maria Madonna. Han har låst dörren. Han mördade professorn. Hallå. Hallå. Portierna. Jag måste få tala med portierna. Är det ingen som svarar? Ja, här är heller ingen som svarar. Ja, men vi måste göra något. Ja, vad ska vi göra? Vi måste göra något. Herr Hedberg! Herr Hedberg! Jag köper tavlan av er bara ni inte gör professor något illa. Spelet är slut! Står du? Hör du? Vill att han ska gå till polisen kanske? Ni får 1000 kronor för den, herr Hedberg! Här har du bekännelsen. Varsågod och skriv under. Tata! Åh, min stackars älskade professor! Ja, bara dem. Jag ska låta spärra in den där Hedberg. Nej, så Sergej. Det var verkligen ett sammanträffande. Du kommer som efterskickad. Älskling, hur är det med? Vamka, koje, djäl. Älskling, hur är det med dig? Ja, det är ingen fara med mig. Vad är det som har hänt? Du, jag har fått en riktig bekännelse nu. Va? Mm. Menar du att jag har skrivit under? Ja, visst. Älskling. Då kan hela världen få reda på det du som har målat tavlorna. Mm. Då behöver vi aldrig vara fattiga mera. Nej. Men du, vi ska akta oss väldigt noga så att vi inte blir rika.